Charlotte Backman heter jag, kommer från Hushållningssällskapet, sitter baserad i Skara. Och jag har tillsammans med två kollegor fått uppdraget att kartlägga Sverige. Det där lilla uppdraget. En av mina kollegor har med mig idag, Odd Nygård. Och sen är det också Sven-Erik Larsson på Lokalproducerat i Väst. Ja, gastronomiska Sverige, kartläggning av svenska livsmedel och jordbruksprodukter med regional koppling. Svenska är ju det liksom som varit utgångspunkten. Alltså det ska vara livsmedel och produkter som produceras idag i Sverige. Kartlägg Sverige och som han sa, ta fram både den stora bilden och tratta ner den. Så vi har försökt göra både och. Vi har försökt plocka fram en som vi har kallat en bruttolista. Den finns ett utkast av här idag, ligger på bänken där borta som ni gärna får ta och rycka till där senare. Och sen är vårt uppdrag att från den listan tratta oss ner då till ett antal certifierbara produkter. Och när vi pratar certifierbara då kopplar vi det till EUs verktyg för skyddad ursprungsbeteckning och skyddad geografisk beteckning. Så det är det certifieringsverktyget som uppdraget är kopplat till. Och uppdraget kommer från regeringen, den förra regeringen får vi säga nu då, som har sagt att man vill att Sverige ska tredubbla antalet märkta produkter fram till år 2020. Och då är tanken att det här ska kunna vara ett verktyg. Sen pågår det ju sådana här processer runt om i landet redan, så det är inte så att allting kommer komma från den här kartläggningen. Under tiden som vi har jobbat så har det, när vi började jobba fanns det fyra produkter i Sverige som hade den här märkningen, idag är det fem. Upplandskubben kom till här i sommar. Så det här är ju liksom inget som där man väntar på det här och sen kommer det hända, utan det här händer ju under tiden som vi sitter här så jobbar man med sådana här produkter. Det här är ett sätt att försöka hitta möjliga framtida produkter och öka på hastigheten i den processen då. Det här uppdraget ska vara klart nu under 2014. Och arbetsgruppen är de här tre som ni ser här. Sen har det också finns en referensgrupp till projektet som då ska föra in lite olika perspektiv. Och där har vi Jill Axelsson från Västsvenska turistrådet, Louise Alenbrand på Östgöta Mat, Kerstin Korén som är matandet ambassadör i Västernorrland, Rina Nordapera som finns på Hushållningssällskapet på Gotland, Bodil Cornell på Eldrimner och också Helena Nordenfors på Livsmedelsverket. Och vad har vi gjort? Eller hur har vi gjort? Ja, vi har frågat en massa människor. Vad är det som är regionala produkter för er? Vi har försökt att rensa bort maträtter. Så vi försöker fokusera just på livsmedel och jordbruksprodukter. Mathandelsambassadörer, länsstyrelser, liderområden, hushållningssällskap, producentsammanslutningar på olika sätt. Och sen har vi kompletterat det med att sökt på hemsidor. Det finns många olika nätverk som presenterar regionala produkter. Och så har vi försökt att mixa ihop den här informationen. Sen har vi sökt information om de här produkterna. Och då är vi inne mycket på de källorna som Håkan nämnde här. Historiska källor, kokböcker, speciallitteratur av olika slag. Och vi har också sökt information om de här produkterna produceras idag. För det är ju liksom ett viktigt kriterium att det ska vara produkter som är i produktion. Helst ska det finnas flera producenter av dem. Så det har också varit en viktig del att titta på producentsituationen. Det som återstår nu det är att vi ska titta mer på marknadspotentialen. Alltså vad tror vi, och jag var inne lite kort på det, vad tror vi att vi kan ha för effekter på de här produkterna? Kan producenterna få ett ökat pris om man skulle certifiera den här produkten? Kan den ha ett värde i den lokala besöksnäringsutvecklingen? Kan den ha en påverkan på naturvården? Och så vidare. Det finns ett antal, vi kommer tillbaka lite till det, vad man kan se för olika potentiella effekter av en sån här märkning. Och slutprodukten då, det kommer att dels bli förteckningar och då kommer det bli både den här lite större bruttolistan men även en rekommendation på ett antal produkter som vi tror har potential att gå vidare för märkning. Och det som är viktigt att säga där är ju att
det här är ju naturligtvis inte heltäckande. Man kan inte göra en heltäckande kartläggning av Sverige på 6-8 månader. Och det är ju ögonblicksbilder. Det är vad vi har hittat. Det är de vi har fått kontakt med. Saknas ju en massa saker i materialet utifrån att vi inte har träffat på rätt person, att vi inte har hittat rätt information och så vidare. Så att det här är någonting som liksom måste leva och jobbas vidare med. Men vi tänker att vi hoppas att det kan vara en startpunkt och en inspiration i alla fall. Och det kommer också finnas webb som Anna pratade om. Där de här produktbladen, produktinformationen på ungefär 275 produkter över hela Sverige kommer finnas beskrivna då. Och vad har vi hittat då? Ja, vi har hittat det här. Allt från abborre ner till äppelmos. Och vad är då detta? Ja, det är det här har vi kallat för svenska produkter. Vi har hittat ett antal produkter som har dykt upp på så många platser runt om i Sverige. Att valet blev liksom att ja, men antingen så sätter vi upp dem på 22 olika platser. Eller så blev resultatet så för vi samman dem i en liksom Sverigelista. Produkter som tillhör liksom vår svenska gastronomi men som inte tydligt går att koppla till ett specifikt område. De produceras runt om i landet. Så det är frågan, vad har vi hittat mer? Ja, sen har vi ju försökt att hitta då produkter som är specifika. Vi har haft mycket diskussion i Säders och Blekinge överst. Jag bläddrar på här. Närmar vi oss Halland, Skåne, Småland. Regionala produkter. Vi har valt i den här listan att dela in produkterna utifrån landskap. För någon form av områdesindelning måste man ju ha som grund. Men det finns också en problematik i det. Och det ser ni här. Ni ser att överst på Halland står det blodkorv. Överst på Skåne står det blodkorv. Näst överst på Blekinge står det blodkorv. Alltså, landskap är ju egentligen inte en helt rättvisande liksom, geografisk indelning. Så att det är en viktig sak att ta med sig från den här kartläggningen. Att många av de här produkterna har ett bälte, har en utbredning som inte liksom, följer administrativa gränser. Ibland är det ett väldigt litet område, ibland är det ett stort. Ofta kanske det har en koppling till geografi som ett sjöområde, en älvdal, ett kustlandskap. Men det kan också, som Blekinge, Ankarstock som har en koppling till marinen. Så den kan ha liksom en kulturell betingelse. Det här brödet finns här, det finns uppe i Mälaren, det finns där man har haft traditionella flottbaser. Då. Så att det finns många olika liksom kopplingar i de här produkterna. Men vi redovisar dem utifrån landskap, för någonting ska man ju välja. Och ni vet, ska man producera webb och databaser och så, så säger de där teknikerna att vad är det för filter vi ska sätta då? Och då duger det liksom inte att säga att ja, vi tar Älvdalen där och vi tar... Men vi gärna förmedla att det är en lite komplexare bild än så här. Då. Jag fortsätter att bläddra. För vi har ju det. Och nu väljer jag att visa det som rör liksom Götaland. I den här finns det ju såna här listor för hela Sverige. Alla våra landskap. Och så har vi också Sápmi som ligger som liksom ett eget landskap i den här listan då. Sen tar jag bara med en sån här exempel på produktinformation som vi tror att det kanske kan se ut, för det här har vi inte skapat än. Det är precis där vi liksom står här och nu. Men tanken är att alltså, till varje produkt på den här listan så finns det en bakgrundsbeskrivning som talar om hur producerar man den här produkten, vad är det för kategori. Ni ser landskapet, men också med liksom vissa glidningar. Historia, producentsituation. Den producentsituationen liksom förändras ju hela tiden. Men det är egentligen för att ge en uppfattning om är det här en produkt som produceras av en eller flera. Och också titta lite på, finns producenterna koncentrerade till ett visst område eller är de spridda över landet då? Och sen, någon kommentar i det här fallet så finns det också en hälsingeostkaka. Då finns det en kommentar som talar om vad skiljer liksom den småländska ostkakan från hälsingeostkakan. Och så för senare finns det också en kommentar om att utöver producenter, 15-talet producenter i det geografiska området liksom kring Småland och Östergötland in mot Halland, så finns det också en producent i Kristinehamn. Det är också sånt som vi hittar då, att
Det kan finnas en viss koncentration, men det kan också finnas producenter utanför det här området. Ja, vad tror vi, om vi ska upp nästa steg, vad tror vi går att certifiera? Ja, vad vet vi går att certifiera? Vi vet ju vad EU säger, vad liksom kravet är. Det måste finnas producenter. Det är liksom grunden därför som vi har lagt mycket jobb på att titta på producentsituation. Produkterna ska ha varit i produktion i mer än 30 år. Det gör att en del intressanta produkter faller för åldersstrecket. Vi tänker att vi ändå ska liksom visa fram dem, för de är ju potentiella framtida certifierbara produkter. Och då är det viktigt att veta det och att hantera dem liksom på rätt sätt så att de fortsätter att vara certifierbara. Det ska vara möjligt att göra en geografisk koppling. Och då ska det vara både när det gäller råvaran och eller förädlingen. Så det här är olika nivåer på de här certifieringarna. Den SUB då, som är den strängaste nivån, den kräver ju att både råvaran och förädlingen sker i den regionen man avgränsar. Går man på skyddad geografisk beteckning, då räcker det att produkten är förädlad i regionen. Råvaran kan komma någon annanstans ifrån. Men det ska också finnas en historisk eller naturmässig koppling från den här produkten till det här geografiska området som man själv avgränsar. För det här är ju liksom ingenting som... Det är inte så att EU kommer och säger att den här produkten hör till det här området. Utan det är man själv som gör sin avgränsning och som visar kopplingen till området. Då. Och sen ska inte produkterna ha något befintligt varumärkesskydd. För det här är liksom ett annat sätt att skapa ett skydd för ett varumärke kopplat till en geografi. Lite kanske sanning med modifikation. Börjar vi liksom titta över alla produkter som är certifierade i EU, så finns det nog en och annan som hade något varumärkesskydd innan. Men formella regelverket säger så här. Och då har vi gjort den här nedtrappningen. Så med de där kriterierna liksom som grund, vad är det vi börjar se då? Jo, då börjar vi se de här produkterna som skulle kunna vara möjliga att gå vidare. Tittar ni på Halland där så har vi blodkål, blåmussla, hamstadsgrova, kavring till exempel. Och sen kommer ju slutfrågan då. Vilka är det vi ska certifiera? Och det var det jag nämnde i början, att det är där vi står nu. Det är nu vi ska börja titta på, lägga på liksom det här filtret också. Vad tror vi att vi kan få för vinster med att certifiera vissa produkter? Det här är plockat just ur Paulina Håkans och Lenas arbete som de har gjort med att samla ihop forskning. Och här har man tittat på vad är det, samlat ihop då en kunskapsbas, vad är det som, hur kan man liksom titta på vinster med certifiering? Man kan få ekonomiska vinster, det är ju framförallt den enskilda producenten. Kan få ett ökat pris för sin produkt, ökad försäljning, ökad möjlighet för export. Det kan finnas sociala vinster med certifiering. Samarbete mellan producenter. Att man ökar liksom det sociala kapitalet. Och det kan också bidra till en lokal stolthet att bygga vidare på. Sen så finns det liksom områdesvinster, territoriella vinster. Till exempel ett kulturlandskap, koppling till bevarande av ett kulturlandskap. Det kan vara bevarande av lantraser. Och sen samhälleliga vinster som vi har varit inne lite på. Alltså att det kan vara en viktig produkt för att utveckla besöksnäringen. Det har ju också en koppling. Det har ju väldigt mycket en koppling till att säkra lokala arbetstillfällen. Det är ju det som är tanken med sån här märkning. Det är ju att man vill säkra att den här produkten fortsätter att produceras i ett område där den liksom hör hemma. Och gärna också har en möjlighet att öka i produktionen. Och så hoppas ni att det ska komma en lista nu. Så gör inte det. För att vi tänkte hålla på det här lite till. Jag kan säga så mycket att det kommer att finnas ett antal produkter. Det är vi nog rätt så säkra på. Från Götaland. Av den här listan ni såg innan. Men vi har ju inte gjort den där bedömningen färdig. Så att ni kommer liksom få hålla lite till. Och så fortsätter vi producera material på matlandet.se. Och det här ska... Jag sa ju 2014. Så vi har ju några månader på oss. Någonstans fram i december så ska vi vara klara med det här. Då kommer det komma vårt förslag på produkter
som vi tror är möjliga att certifiera och som kan då tillföra något av de här värdena. Sen betyder inte det att det här är sanningar, utan det är just vårt inspel som vi hoppas ska skapa inspiration och kunskap och en bas för att jobba vidare ifrån. Tack så mycket. Tack så mycket.